dags för Mats Kempe att prata om DNA står i vägen för agilitet. Välkommen på scenen, Mats. Bilderna. Vi bygger ett nytt IT-system. För det gamla är inte bra nog. Och sen när vi är klara med det nya IT-systemet så har vi ändå lite kvar av det gamla. För det var några grejer där som vi behövde ha kvar dem så att säga. Och det blir lite av vårt DNA. Vi har lite av det gamla och det nya. Och sen gör vi det ganska många gånger. Med många system så har vi börjat få lite rörigt. Men vi gör det inte bara med våra system. Vi gör det också med våra roller, våra processer, våra verktyg och vår kultur. Och efter år så blir det här en ganska stor soppa av DNA-rester. Och det jag tänkte prata om, min tes då, det är att den här soppan, den står i vägen för oss när vi ska göra någonting, till exempel en agil transformation eller så. Så låt mig berätta en liten story om ett företag. VD:n på det här företaget har en MBA i botten, en utbildning. Den fick hen av några lite äldre lärare som i sin tur hade lärt sig det här från några som var ännu äldre. Hur man styr ett företag. Kontroll, sjukt bra metodik. Go for it. Så att företaget var grundat med liksom ett DNA som bygger på kontroll. Som vi kan lägga i vår lilla kastrull här nere. Sen hände det någonting. Ett helt nytt generationsskifte av teknik var på ingång. Så någon gång på 80-talet så sa man så här. Vi ska satsa på framtidens verktyg. Datorer. Och det här var datorer som bara vissa förstod. Och de få personerna, de fick bo i en källare. Och de andra bodde på en annan våning. Och då byggde vi lite av en kultur som var vi och dem. Vi som förstår och ni som inte förstår. Och så mixar vi ihop det med den här kontrollkulturen som vi hade från början. Så lägger vi till det i vår kastrull här nere. Man jobbade på. Sen svepte en våg över världen. Om man skapar struktur in i minsta detalj, då kan man tjäna mer pengar. Så någon gång tidigt 90-tal, då smackade vi in konsulter som hjälpte oss att etablera processer. Så det var ganska mycket nya roller, nya verktyg. Och det var processledare, processägare och processkartor. Och när vi ändå var igång så satte vi in en projektstruktur också. Vi ska jobba i projekt som arbetsform. Så återigen då nya roller, nya processer, nya verktyg. Vi pratar projektmodeller, processägare, eller projektledare, projektägare och projektbudget. Nu har vi allt på plats. Nu jävlar ska det bli klirr i kassan. Vi ska tjäna pengar. Och så mixar vi ihop det här då med källaren, med vi och dem. Så vi har kontroll-DNA, vi har källar-DNA, vi har projekt-DNA och vi har process-DNA. I både process och människor och verktyg och kultur. Efter ett par år så hände någonting annat som man inte hade förutsatt sig. IT-kostnaderna skenade i höjden. Det är skitdyrt med IT. Vi skulle ju bara köpa några datorer och ha några snubbar i källaren. Och dessutom var det så att IT funkar inte särskilt bra heller. Den var sönder oftare än vad den faktiskt funkade. Kass. Men det fanns bot på det. Så det kom in nya konsulter. Den här gången stavades liksom problemet på dålig kvalitet. Service management. ITIL. Och nu kommer det vara några som är typ så här nyexade här. De bara, what? Men det är okej. Bear with. Men återigen då, så man går kurser. Det är nya processer, nya roller, nya verktyg, nya sätt att jobba på. Och de här processledarna som har hållit processer från det förra skiftet. De står och tittar på så här, det är ganska likt det jag gör. Fast det var inte processledarna som drev IT-processerna utan det var liksom ITIL process dudes. Så. Och så var det där med ekonomin också. Det rådde man bot på med förvaltningsstyrning. Det stavades för PM3. Det är skitbra. Vi kommer bara dela upp allting i olika förvaltningsobjekt och spesa ner allting exakt hur det ska funka. Återigen, nya processer, nya roller, nya verktyg, ny kultur. Och så mixar vi det med källaren och så vidare. Ja, men vi kämpar på.
Så händer det någonting så här. Det går ju skitlångsamt. Det händer ingenting. Vi får inte ut någonting. Vi har jättebra koll men det kommer inte ut någonting. Nytt problem. Finns en lösning. Den här gången etableras en konferens som heter Agila Sverige typ. Så nu ska vi jobba agilt. Vi inför, folk ska jobba som team. Utvecklarna ska jobba som team. Inför roller för det, processer, verktyg för det. Sprintar, backlogs, story points, produktägare. Det här kommer bli bra. Och sen har vi också våra projekt här bredvid. Processägarna är kvar för vi behöver ju audits. Så vi måste ha någon som äger en process, annars kommer vi inte klara vår audit. Processledarna de har rykt för länge sedan. De försvann i någon nedskärning. Nu är det mycket DNA här som är mixat. Just det, och sen kom CIO tillbaka en sommar och sa så här, vi ska jobba DevOps. Det är skitbra. Kolla, så här, utveckling och drift och förvaltning, det ska liksom vara ett. Tillsammans, det här är nya taken. Så nya roller, nytt språk, nytt tänk, tillsammans. Autonoma team. Och så en förvaltningsledare som sitter och plitar upp årsplanen för nästa års budget. Så hur fan ska det här gå ihop? Och en incident manager hör av sig och kräver att ni som team, ni måste jobba i våran process här, i vårt svingamla verktyg med manuella rutiner. Och utvecklingsteamen bara säger, what? Alltså vi såg på våran monitoring att det var paj och vi har lagat det redan innan ni hört av er. Fattar ingenting. Fnurror på DNA. Det här är stökigt. Man jobbar vidare med en ganska stor DNA-mix här nere i hörnet nu. Någonstans kommer jag på så här, det här går ju bra, det är bra grejer, men är det här bara för IT? Så, nej, det är det ju inte. Såklart. Så nu satte styrelsen krav på så här, vi måste jobba tillsammans. Nu ska vi jobba som team och värdeströmmar på alla nivåer. Hela företaget, IT och verksamhet tillsammans. Nya roller, nya processer, nya verktyg, nytt tänk. Och så ett PMO som driver alla projekten med järnkoll. Och förvaltningsledare IT från PM3, de försvann också i en nedskärning. Men förvaltningsledarna är ju kvar. Och de hör nu så här, man börjar anställa produktägare som gör lite samma sak som vi gör. Så de går till facket och är skitirriterade. Inget alls bra. Ledarskapet måste bytas också. Det ska ju inte toppstyras längre. Så ut med vdn, in med en ny. Som också har en MBA i och för sig. Management 3.0, servant leadership. Och sen måste ju management jobba med den här årliga performance reviewen. För det är en del av vårt gamla DNA, så har vi alltid gjort. Mycket DNA nu i den här soppan. Och här någonstans så insåg man på företaget så här, det är svinsvårt att driva ett företag med den här DNA-soppan. Vad gör vi? Jo, ledningen satte sig och klurade. Hällde de ut hela hinken med DNA och bara ut på bordet med, vad har vi? Och så började de rensa upp i grejer. Och insåg så här, vi måste sätta oss i förarsätet. Vi kan inte bara vara beroende av massa konsulter som kommer in med nya buzzwords och bara köra vidare. Vi måste sätta oss i förarsätet och ta ansvar för att vi har en gameplan som funkar för oss. Med bra DNA och slänga det som är gammalt, som stör oss, som störsänder. Och där tog sagan slut om det där företaget. Och kanske är det här företaget just nu på väg in i det jag kallar för den sjätte IT-eran. Det vill säga där vi tittar på effekt snarare än för ramverk. Och där vi pratar om sustainability gånger 2. Det ska vara hållbart för företaget och det ska vara hållbart för de som jobbar där. Man skulle kunna vara vitsig och kalla det för effectainability. Vi får se om det slår. Jag är inte säker. Så, vad ska vi göra med den här informationen då? Nu har vi fått en liten historia om DNA. Jag tänker 3 saker. När vi ska göra en stor förändring, för det är många av oss som jobbar med det. Då behöver vi titta på vad är det för DNA vi kommer in i. Så att vi kan navigera i den här labyrinten. Om vi ska införa produktägare, då kanske vi ska kolla så här. Finns det i DNA någon person eller någon roll som redan är lite vass på att veta så här, vad är det som är viktigt för oss och som skulle kunna prioritera? Kanske vi skulle kunna använda den. Får vi lite mindre motstånd. Eller om vi ska införa participatory budgeting. Ta bort förvaltningsplanerna. Titta på när ett företag är fött. Det ger en indikation vilket DNA man hittar. Refaktorera ett DNA. Så inför inte OKR utan att ta bort balance scorecard. Vi får se.
Och kanske är det som så att vi är på väg in i en sjätte IT-era. Jag tänker försöka ta mig dit. Vi får se vilka som hänger med. Dit.